Välkommen hit, Maria. Din nya bok Att springa, hur kom den till? Vad är inspirationen bakom den? Inspirationen var att jag känner att det finns mycket oberättade berättelser. Jag har läst väldigt mycket berättelser som handlar om, som är skrivna av manliga författare, som handlar om deras tonår och mötet med sexualiteten och gå från att vara pojke till att bli man. Men jag har läst väldigt få berättelser som handlar om kvinnor och flickor och den här magiska perioden i livet när man är 12-13 och att gå från att vara flicka till att bli kvinna och mötet med sexualiteten. Så att jag ville skildra två tonårstjejer, det visste jag, och jag ville skildra vänskapen mellan dem och den kärleken som kan finnas mellan vänner som inte är sexuell eller romantisk men som kan vara livsavgörande och förändra livet. Men sen är det också en ganska svart historia, en ganska läskig historia. De här tjejerna, deras möte med sexualiteten är inte så kul. Den sexualiteten kommer in som en käftsmäll i deras liv. Och det radas upp en massa händelser som drar igång. Ja, så att sen så blir det en läskig läsning delvis också. Ja. Jag såg av en händelse filmen Precious häromdagen. Är det en film som du kan dra parallellen med vad gäller boken? Jag läste faktiskt den just för att liksom bli inspirerad att våga skildra det svarta. För stundtals när jag skrivit den här så har jag känt så här, men gud, det här är så svart. Får man skriva så här läskigt? Men då har jag faktiskt läst en massa böcker som skildrar övergrepp på unga tjejer. Just för att känna så att man, ja, det får man. Det är så här svart ibland. Och Precious var en av de böckerna som jag läste. Ja, just det. Boken heter väl Push? Push, ja. Ja, just det. Ja, spännande. Det var jättebra. Ja. Dina böcker, om jag förstår rätt, är väldigt mycket kretsar kring bitterhet eller ilska. Men vad får dig att bli glad, lycklig i ditt eget liv, så att säga? Ja, men till exempel vänner, vänskap, där jag kan känna att det, vad skulle man varit utan sina vänner? Gud vad det betyder mycket, att man har fantastiska vänner som också så här, en del av mina vänner som har funnits med sedan jag var pytteliten, alltså 8 år, som antagligen kommer finnas med resten av livet. Mina barn blir jag väldigt glad över också. Det finns jättemycket som jag blir glad över. Just nu känner jag mig glad över att vara här på bokmässan. Det har varit jättekul att möta massa kollegor och vänner också. Det är som ett enda stort kärleksparty där alla är glada. När på dygnet skriver du bäst? Morgonen. Ja, det allra bästa är nästan att inte äta frukost, ingenting, utan bara sätta sig och skriva. Nästan gå direkt från sängen. Man fortfarande befinner sig i det lite konstiga, drömlika tillståndet. När nästan man inte riktigt är vaken ens en gång. Då kommer det intressanta saker. Sista frågan. Vilka är dina 5 bästa boktips? Ja, nu blir jag direkt påverkad här, för att mitt emot här så sitter Erika Jongs, nyutgåvan av Erika Jongs feministklassiker Rädd att flyga. Den är en sån där som jag tycker är underbar. Allt av Joyce Carol Oates, hon är en stor författare som jag älskar också. Stephen King. Sen så om vi ska prata nu, alltså samtida författare, så måste jag nog säga Mian Lodalens Tiger, en jättefin bok. Katarina Wenstams nya, Alfahannen, tycker jag också är jättebra. Denise Rydbergs nya, om man gillar lite mer deckare och underhållning, superbra. Det finns så mycket bra böcker, tycker jag. Det är väldigt roligt. Ja. Ja, tack för den intervjun. Tack. Tack.